stämmer. Det var lite speciellt. I början var det ju som sagt en del frustration både på mig själv och på domarna. Men med lite distans till det så drack ett glas vin och käkade kycklinggryta hemma hos Felix Lammer och kollade matchen. Så det blev en kanononsdag ändå till slut. Den är god. Det har varit tre lite speciella vinster. Vi har pratat om att vi har helt klart saker att förbättra, men det har gött att vi har haft lite flyt i målskyttet. Så det ska bli ett bra prov mot Kalmar där vi verkligen kommer bli straffade om vi släpper till så mycket kontringar vi gjort i tidigare matcher. Det är noggrannheten med boll. Vi kommer bli sönderkontrade om vi släpper till riktigt lika mycket kontringar som vi gjort mot Jönköping och Dalen och Mölkbo för den delen. Och det kommer vara mer fysiskt spel, så att vi kommer behöva steppa upp dem lite. Kalmar är bra, de har ju sprungit om oss tyvärr de senaste åren. Någon man femma kommer ju vara rätt destruktivt spel och två kontringstarka på tvätter som är. Nej, men det är svårt att inte nämna Kim Nilsson här. Han kommer verkligen vara en sån som kommer straffa oss om vi ger honom de kontringarna han tycker om att ta hand om helt enkelt. Annars är det ett ganska homogent starkt lag, så vi kommer verkligen behöva vara starka kring det fysiska spelet. Det brukar vara tajt, det har varit tajt de senaste. Jag vill säga att vi vinner med 7-5.